Okej, det är april och jag kör ju min, som ni vet, en tältnatt i månaden hela 2023. Så det här blir fjärde utenatten räknat till den här serien då. Men det råkar också vara fjärde utenatten i år totalt. Ja, nytt för denna serie då är att jag kör traditionellt tält för första gången. Nej, det har varit rätt torrt från början. Viktigt att se till så att underlaget är jämnt. Och gissningsvis så är det inte den bästa. Ja, nu gick det lätt. Så för övrigt så är det skärtorsdag idag. Nu blir det lite så vardagsfilosofi med Hampus, så håll i er. Så jag har fått det förklarat, eller fått för mig någonstans, att den sköna känslan som man kan känna av alkohol, det beror inte på hur mycket promille man har i kroppen, utan det beror på hur mycket promillen i kroppen ökar. Så man måste fortsätta dricka hela tiden för att hålla det här igång. Och sen verkar det inte spela så stor roll då hur mycket man har druckit. Jag tänker att det är samma sak med typ lycka, liksom välbefinnande, hur bra man mår. Så för att må bra så kan man jaga efter allt det här som man blir glad av. Optimera sin vardag så att man spenderar mer tid med det man gillar och mindre tid med det man inte tycker om. Men då blir det att man kommer upp. Och sen kommer det bli svårare och svårare att hålla sig kvar på den här nivån. Och om tillväxt är det som gör att man mår bättre, då spelar det ingen roll hur många trappsteg upp vi befinner oss. Andra alternativet då, det är att vi för att må bättre utsätter oss för sånt som är tråkigt, kanske jobbigt, typ sitta och bara ha tråkigt i allmänhet. Och på så vis kommer det krävas mindre för att man ska må bättre. Om det känns rimligt. Så funkar det i alla fall i mitt huvud. Ja, typ så. Det var bara en tanke jag kände att jag ville dela. Kan bero på att jag har druckit en halv plunta whisky också. För övrigt så har jag satt upp tältet, hämtat ved. Lite svårt att säga vad klockan är. Men det börjar bli solnedgång. Så jag tänker att det börjar bli dags för mat. Så jag ska väl starta en eld, tänker jag. Ja, natt, så ses vi om 5 sekunder. Ska ni få höra om hur jag har sovit. God morgon. Jag har sovit bra. Jag har sovit hela natten, inte vaknat någonting. Fåglar som kvittrar och hackspettar som packar. Jag ligger och myser lite.
så mycket att säga. Bekvämt att sova i tält. Det kan vara en ny favoritplats här på Klippan kanske. Man får passa på nu innan säsongen drar igång riktigt och folk är ute. Jag skulle vilja göra en video när det är liksom kaosväder. När det är spöregn eller snöstorm eller någonting. Jag skulle också vilja göra en video när jag går igenom vad jag har för filmutrustning med mig. Jag är ganska nöjd med den här kameraväskan som jag har med mig. Så vi får se. Det kanske blir något sånt nästa gång. Ja. Om inget annat så ses vi nästa gång. Glad påsk!